Nästa kapitel i matteboken handlar om bråk och decimalform. Kapitlet är kapitel 1-3. Hur skriver man då? Bråkform skriver man ju på det här sättet. Här står det en halv i bråkform. Och här har vi en halv i decimalform. Och de här två formerna att skriva med kommer vi jobba med i kapitlet. Först är det viktigt att känna till ordet platsvärde. Och det är ju så att alla tal består av ett antal siffror. Och beroende på var siffrorna står någonstans i talet så har de olika värde. Talet 5895, där har vi femman, den står för tusental. 5000 i det här fallet. Sen har vi hundratal, det här känner du till. Tiotal och ental. Om vi tar ett annat tal, 0,467, så är det samma sak här. Beroende på var någonstans i talet som siffran står så är den värd olika mycket. Här har vi entalet, det står ju alltid före kommatecknet. Sen kommer vi efter kommatecknet, decimalkommat. Så har vi en 4, den står för tiondel. Nästa är hundradel, tusendel och så vidare. Skulle man kunna fortsätta. Entalet i det här fallet är 0, tiondelen är en 4 och då blir den värd 0,4. Hundradelar har vi 6 stycken, då skriver man det i decimalform 0,06. Och 7000 delar skriver man 0,007. Nu ska vi titta lite på hur man gör om bråk till decimaltal. Och om vi har ett bråktal här, till exempel en tiondel. Då vet ju du att här är tiondelskolumnen. Och vet du att det är en tiondel i bråkform. Då ska det ju stå en etta i tiondelskolumnen här. 0,1 alltså. En hundradel blir då på samma sätt. En hundradel, då ska det stå en etta i hundradelskolumnen. Hade det stått 300 delar här, då skulle det ha stått en trea i hundradelskolumnen. En tusendel i bråkform. En tusendel i decimalform. En etta i tusendelskolumnen. Här har vi i bråkform talet en halv. I decimalform skriver man 0,5. En fjärdedel i bråkform är samma som 0,25. En femtedel 0,2. Och nu då, om vi tittar på några exempel här. 8 tiondelar. Fundera på hur du skriver 8 tiondelar i decimalform. Pausa gärna filmen en stund. 8 tiondelar, naturligtvis 0,8. 800 delar. Pausa gärna filmen en stund och fundera. 0,08. En tusendel. Fel svar av mig. Det borde naturligtvis ha stått 0,001. 0,3 då, om vi går från andra hållet. Nu har vi ett decimaltal. 0,3. Vad skriver man i bråkform om man vill skriva om 0,3? Tänk på hur många tiondelar det är. Man skriver naturligtvis att det är 3 tiondelar. För det står ju också här, 3 tiondelar. 0,04, hur skriver man det i bråkform? Jo, man tittar ju naturligtvis... Var står fyran här? Jo, den står i hundradelskolumnen. Och vet man bara det så vet man att det är 400 delar. 400 delar. 0,004 blir alltså
4 tusendelar. Lite addition. 0,1 plus 0,3 blir naturligtvis 0,4. 0,35 plus 0,1. Här blir det lite svårare. Men då får man ju tänka vilken kolumn står de i. Nollan, ental. Vi har inte något helt tal här utan noll där. Hur många tiondelar har vi? Första kolumnen. Vi har tre där. Och hur många har vi här? Första kolumnen, ett. Tre där och ett där. Det blir fyra tiondelar. Hur många hundradelar har vi? Fem där. Har vi någon där? Nej, det har vi inte. Det står ingenting. Alltså har vi inget. Det hade lika gärna kunnat stått 0,10 där. För hundradelarna är noll stycken i det här talet. 5 plus 0 är 5. Svaret blir 0,45. Ett sista tal här. 0 tiondelar. 3 tiondelar. Blir 3 tiondelar. En hundradel och 500 delar blir 600 delar. 6 tiondelar plus 0,1. Hur räknar man ut ett sånt tal då? Jo, då säger jag att vi ska räkna ut det i decimal så att svaret blir i decimalform. Och då får man ju helt enkelt göra om talet så att båda de här talen här uppe blir i decimalform. 0,1 har vi ju redan i decimalform. Så det kan vi bara skriva under här. 0,1. 6 tiondelar, hur skriver man det i decimalform då? Jo, 0,6. Så 0,6 plus 0,1. Och på det här sättet får du gärna skriva i din bok så det blir extra tydligt för dig när du räknar ut såna här tal. 0,6 plus 0,1 är ju naturligtvis 0,7. Vi tar ett annat tal. 600 delar plus 0,1. Samma sak gäller här nu då. Ska vi göra om 600 delar till decimalform. 0,06 plus 0,01. Och då blir det inte så svårt att räkna ut, utan 0,07 blir svaret. Nu ska du jobba med lite arbetsblad och fråga Mattias vad du ska jobba med. Lycka till!